Till nästa så ska vi prova på filter. Jag väljer ett lager. Här jag väljer ett lager så är jag en kant som indikerar det som finns just inom det lagret. Här vet vi alltså att på översta lagret finns endast det här lövet här. Jag går till filter, jag väljer denna gång oskärpa och linjär oskärpa. Alla filter har olika dialogrutor och vi får ändra på inställningarna här för att hitta det som passar bäst för just den här bilden. Jag väljer ett annat lager och denna gång så tar vi cirkulär oskärpa. Det finns massor med olika filter och genom att experimentera och testa så hittar man sådana som passar bäst för ens egna behov.